Vad hjälper till det frågan? Hallå? Hallå? Levander heter jag. Örjan Levander. Vänta lite nu. Vi är riktigt säkra på. Vad är det där för något? Vad är det? Okej. 1, 2, 3, 4. Jag vet inte hur det här funkar. Undan! Kom igen. Okej, vi kör. Rör ej patienten. Analyserar